Idag blir det en lite annorlunda inspelning. Då det är så rörigt vid min vanliga inspelningsplats så tänkte jag spela in med mitt hobbybord här istället. Så jag tänkte jag skulle tala om vad hur den här dagen var förra året. Den 8 mars 2021 skulle jag åka med sonen till tandläkaren. Och vi kliver på en buss för att åka ner till en station för att byta till en buss som går till tandläkaren. Vid en korsning strax innan bron, där tåget åker över, så var det en bil som körde mot rött i en korsning, vilket fick våran buss att tvärbromsa. Och jag så satt med min son vid barnvagnsplatsen, flög rakt fram tvärs över honom så att vagnen välte, vilket var tur den här gången. Jag gillar inte de där spännena riktigt som man sätter fast vagnarna med. Jag är inte riktigt överens med dem. Hans vagn välte. Han fick sitt sår var bara ett litet skrubbsår här uppe. Jag däremot slog i armar, ben, hela kroppen och huvudet förstås. Huvudet slog jag i ett element som är längst ner i bussen där, i bakhuvudet. Och sen landade jag på höger sida, vilket var där jag fick mest ont efteråt. Men det är vänster sida på kroppen som har blivit mycket värre. Den här bilen körde då mot rött så fick bussen att tvärbromsa. Han stannade såklart inte. Han förstod ju inte vad som hände inne i bussen. Så ja. Jag blev tvärförbannad. Jag visste inte varför han tvärbromsade. Det fick jag reda på efteråt, när han med hjälp av en annan chaufför pratade med mig nere vid station. Då större delen av våra busschaufförer här i stan är av utländsk påbrå eller bakgrund. De frågade om vi skulle ringa ambulans. Jag vet att de skulle aldrig komma ut på en sån grej. Så jag fortsatte bussen upp till stan, för jag skulle först lämna in lite kläder. Och sen skulle vi gå vidare till tandläkaren, eftersom jag kände att jag mådde dåligt och vi behöver kontrollera upp det här. Så bestämde jag mig för att ta mig upp till akuten istället. Och i stan så mötte vi en bekant som hjälpte, eller som följde med oss upp till sjukhuset. Ifall det skulle hända någonting med mig, om jag skulle svimma eller någonting. Vilket det inte gjorde, som tur var. Men hon väntade tills jag fick komma in. Då blev det en lång väntan på akuten innan vi fick komma in. Jag tror det var 3/4 eller någonting. Sonen var hur pigg som helst, men jag hade jätteont. Väl inne så dokumenterade vi att jag hade troligtvis dragit ut vad heter det, ligamenten eller muskelfästena på höger sida då, för det var där jag slog i mest. Och ja, det blev inte så mycket mer än att jag fick ett par Alvedon som vanligt. Jag verkar stanna nu för det. Och ja, vi åkte ju hem sen istället. Sonen har inte fått någon men av den här olyckan. Däremot har jag fått men för livet. Jag vet inte hur mycket det egentligen berodde på olyckan, men det har ju blivit efter olyckan som jag har blivit mycket sämre i min fibromyalgi. Vänster sida, både handleder och fötter,
Och är nästan konstanta inflammationer i, och det har blivit precis efter olyckan. Och eftersom jag slog i huvudet så har jag väldigt lätt att få migrän, och då hjälper det inte att sonen är väldigt skrikig av sig. Så att som sagt, jag har migrän nästan varje dag. Sen har jag vaknat upp med migrän ibland. Och ja, jag har fått öka min vanliga smärtmedicin med en dos till. Från 75 milligram till 1 gram. Plus 500 milligram paracetamol för att hålla de värsta smärtorna på i schack. Och sen äter jag inflammationshämmande varenda dag. För att jag har ständigt någon inflammation i kroppen. Oftast är det på vänster sida, men det händer att det är på höger också. Som sagt, så har allt det här skett efter olyckan. Och jag har funderat på det här redan innan olyckan. Men jag funderar, varför är det så dålig säkerhet på bussarna i stan? Alla landsortsbussar har bälten. Det är lag med bälte i bil. Så varför är det inte det på stadsbussarna? Och framförallt på en sån öppen yta som barnvagnsplatsen i en buss. Jag är glad att det var jag och inte en pensionär, för den skulle ha brutit lårbenshalsen eller någonting och den hade flugit. Så att ja, säkerhet på stadsbussen är inte bra. Och vad jag vet så är det ingen stadsbuss som har bälten. Jag vet, jag har inte varit så pigg på att använda bälten när jag åkt landsortsbuss. Men efter olyckan så skulle jag föredra om det fanns bälten, även i stadsbussarna. Jag tycker det där är någonting de behöver ändra på. Så det inte blir fler sådana här olyckor. För det drabbar ju bussbolagets försäkringsbolag och inte den idioten som skapade detta. Eftersom han inte visste vad han gjorde, förutom att han körde åt rött, vilket var olagligt. Så det är väl lite av den här videon som jag tycker borde spridas, eller vad man ska säga. Vi måste ha bättre säkerhet på stadsbussarna med eller med bälten. Eller till och med bälte på ett plan. Så varför finns det inte en stadsbuss? Den saken begriper inte jag. Det är liksom det säkerhetsåtgärd som borde göras på en gång. Så de slipper fler sådana olyckor. Framförallt på sådana öppna platser som de här nedfällbara sitsarna som är vid barnvagnsplatsen. De har det på andra sidan när det ska sitta någon i rullstol. Det borde vara även vid sätena för barnvagnarna. På de bussarna det finns sätena precis vid barnvagnsplatsen. Eftersom där kommer ske mest olyckor. Jag har tyvärr inte fått tag på den här typ vittnen som det kanske skulle behövas, men hur ska jag jaga dem? Jag är liksom, det är omöjligt. Jag vet inte hur jag skulle få ut överhuvudtaget ut i stan och de som åkte bussen. Om de ens minns det nu ett år efteråt. Så TR-bilister, kör fasen inte mot rött. Om du har bråttom så får du skylla dig själv. Då får du komma några minuter sent istället för att skapa en massa olyckor. För bussar måste tvärbromsa för att du kör helt galet. Jag hoppas att det här kanske kan ge någonting så att säkerheten höjs på innerstadsbussarna. För det är så lätt att hamna i en olycka där det är en buss som inte har några bälten. Och jag tycker väl att det är väl mer olyckor i en stadsbuss än vad det är på en landsortsbuss. Den logiken kan inte jag förstå. Varför är det inga bälten på en stadsbuss? Det borde vara lag på det också. Så fler slipper sådana här olyckor som jag var med om. Och jag tänkte, hade jag spänt fast min son när vi åkte bussen och jag kommer flygande, så hade jag säkert knäckt nacken på honom.
för jag flög rakt över honom. Så det är ni som har hand om bussar och framförallt inne i stan. Det spelar ingen roll vilket stad det är, alla stadsbussar överhuvudtaget. Snälla fixa bälten i bussen och framförallt vid barnvagnsplatsen. De vanliga platserna har du ju ändå ett säte framför som du någon sån här i alla fall tar emot dig med. Men vid barnvagnsplatsen är man ganska oskyddad. Så där är en rejäl miss i säkerhetstänket. Så att jag hoppas ni ändrar på det. Nu ska jag ta det lugnt. Jag har ingen bra dag idag. Sist har jag varit extremt trött. Och jag vet inte varför. Så att vi syns i nästa video. Hej då!